Godmorgon internet! En sak idag tänkte jag skicka en kärleksbomb. Det var ju alla hjärtans dag igår. Jag gick hela dagen igår och funderade på vilken så här oväntad riktning och nyttig riktning jag skulle kunna skicka en kärleksbomb i. Och så slog det mig. I slutet på januari så publicerade Gizmodo en fantastisk artikelserie som nu ligger under samlingsnamnet Goodbye Big Five. Har du inte gjort det redan så ska du gå iväg, <coughs> tomta iväg och så ska du googla, vilket ni snart kommer att förstå är en lite lustig uppmaning. Ska ni googla på goodbye big five och så ska ni läsa den här artikelserien av eh, Cash Hill, Cashmere Hill. Hon heter Cash Hill på Twitter, jag rekommenderar er att följa henne där. Grym reporter! Och den här artikelserien, den är, alltså under sex veckor så, så bestämde hon sig för att och försöka lämna techjättarna därhän. Alltså klippa bort dem ur sitt liv. Ehm, och I tur och så var det, det var Amazon, det var Facebook, det var Google, det var Microsoft och sen var det Apple. Och sen den sjätte veckan så skulle de klippa bort allihopa. Och det här är ju inte ett, ett speciellt nytt journalistiskt grepp. Men sättet det är genomfört på, det är så tungt. Det är så bra, det är så skickligt och det är så, det är så fantastisk läsning. För det är inte, liksom inte dömmande på det sättet som vi är vana vid. Det är inte en massa ytliga åsikter utan tekniskt så gick man ordentligt på djupet här. Så att man tillsammans med en nörd så satte man upp ett VPN, alltså ett eget litet internet till henne där man kunde filtrera bort alla anrop till de här nätjättarna då. Vilket bland annat fick till följd att, eh, <hållanden> beskriver det så talande med hennes dotter då som grät krokodiltårar krokodiltårar. Nej hon grät vanliga tårar. För att man kunde titta på Netflix. Och då tänker du, ja men Netflix fanns ju inte med på den här listan. Nej men Netflix använder Amazon Web Services. Så att om man inte kan prata med Amazon Web Services så kan man inte se Netflix heller. Och det här upptäckte hon liksom på så många punkter. Ett av de mer fantastiska exemplen det var ju när hon, för att inte använda Google, bytte till eh, Eh, DuckDuckGo istället. Och så visade det sig att DuckDuckGo, den här oerhört integritetshyllade sökmotorn, den ligger i rullar på Amazon Web Services. Så då kunde hon inte använda den heller. Och hårdvarumässigt, och när, hon, när hon bytte bort sin, sin iPhone mot en, en Nokia, sån här Dumphone istället då, och som bit in i det så kommer hon på, men vänta här nu, Nokia ägs ju av Microsoft. Då kan jag ju inte använda den heller. Så börjar hon gräva i det, för det gör hon. Hon går till botten med allting cash. Och så visade det sig då att, ja men Nokia var ju inte med i den här delen när Microsoft köpte, alltså Nokias Dumphones var inte de här dumma telefonerna. De var inte med när Nokia köpte Microsoft. Utan det var ett annat asiatiskt företag som köpte Dumphones-delen istället. Och, och, och så gräver hon vidare i det så inser hon att, ja men vänta här nu, okej, okay, jag lämnade förvisso Apple och Microsoft därhen Men istället så hamnade jag i klorna på andra stora företag där, där jag kanske istället bara har mindre kontroll över mitt data och som är, <kör> ja ni fattar. Um... Och det här är skitbra. Den sjätte veckan då när hon klippte av alltihopa, det är, det är verkligen anmärkningsvärt hur hon, hur hon då märker att hon kan inte ens surfa på webben liksom. För att alla de här sajterna som hon går till, de använder Googles fontbibliotek. Ja då går det inte att visa några snygga typsnitt, så allting ser ut som skit. Eller ännu värre, många sajter som har tvingande betalväggar eller tvingande betallösningar, då ligger de som skript och rullar i ett content delivery network som kanske ligger hos Microsoft eller på någon av Googles serverlösningar eller så här. Det är en lärande berättelse. Den är, den är verkligen fascinerande. Och vi visste ju att det var så här men vi visste kanske inte exakt hur djupt inbäddat det var. Och då tänker jag så här. den, den, den traditionella visdomen här runt detta handlar om att för att skydda vår personliga integritet så behöver vi klippa bort de här jättarna. Och så antingen så gör vi stort halabaloo av det eller så gör vi lagstiftning av det, typ GDPR och sådär. Men de är ju där de är idag, de är ju så här inbäddade för att de levererar bra skit. Alltså <hör> när de samlar på sig min data så är det ju inte bara för att sälja annonser på mig eller för att göra intrång i min personliga integritet. Utan det är ju också för att utveckla de här tjänsterna. Jag menar att Google har plockat fram ett fontbibliotek och, och lagt det där ute öppet för alla att använda. Det är för att de identifierade att det fanns ett behov att göra det. Och sen har de gjort det så bra så att tjänsterna där ute väljer att använda det här. Jag tror, inte det är, jag tror inte ens det är önskvärt att vi ska försöka liksom backa på den här utvecklingen eller att vi ska försöka på något tvingande sätt hålla tillbaka. Och det är ju där min kritik mot GDPR var stark en gång i tiden också och fortfarande är. Det är att vi ska inte lagstifta bruket, vi ska inte lagstifta bort insamlingen för att då plockar vi också bort alla de goda möjligheterna att göra bra grejer med det här. Utan vad vi ska lagstifta, vad vi ska tvinga techjättarna till, det är ju att, att, att ge mig kontrollen när jag vill ha kontrollen. Att vi får de här ännu bättre dashboards än vad vi har idag. Att vi får möjligheten att, att stänga av och säga att det här vill jag inte att du gör på mig. Och att de då liksom följer det. Och att vi sen straffar skiten ur dem om de missbrukar det här förtroendet. Alltså, ni är med på vad jag menar, att vi ska straffa missbruket och inte bruket. Och det är en riktning som jag tycker att vi behöver röra oss i. Den ligger möjligtvis inom vår circle of influence där vi faktiskt kan påverka någonting. Men som sagt, jag tror inte att vi ska resa någon stor varningsflagga för att vi ser vad som händer när, när Cash försöker stänga av alla de här tjänsterna. Utan vi ska ni vara helt tacksamma att de finns för de ger oss en, en bett, ett bättre internet, de ger oss, det enklare för små tjänster att kicka igång för de kan bygga på alla de här tjänsterna som finns där ute och så vidare. Och det, vi måste hitta rätt balans i detta. Och ett bra sätt att starta den processen det är att du knallar iväg och tittar på Cash och läser Cash Hills fantastiska serie Goodbye Big Five. Det här var en sak idag, det var fredag idag. Vi ses igen på måndag helt enkelt. Ha en jäkligt bra helg. Och så läs nu, Goodbye Big Five.